Som sagt, Ulrika Grönlund heter jag och jag arbetar numera på Annikura centralt i Danderyd och är då kvalitetsansvarig. Men det här projektet, det gjordes när jag arbetade på Statens veterinärmedicinska anstalt. Och mina medarbetare här då, det är Stefan Börjesson. Han jobbar kvar på Statens veterinärmedicinska anstalt. Och så är det Kerstin Ekström som också jobbar där. Sen hade vi det fina samarbetet med två spanjorskor. Och de var vid tillfället då på universitetet i Rioja. Där nu en av dem har flyttat till Schweiz. Och vi är alla veterinärer. Och min specialitet då, jag kan inte säga att jag är specialist i hundens och kattens sjukdom eller någonting, men jag har jobbat väldigt mycket med antibiotikaresistens och vårdhygien. Så det är väl mina expertområden. Och nu ska jag alltså prata om en studie som vi gjorde då tack vare att vi fick pengar ifrån SKK Agrias forskningsfond. Och vi ville då titta på just om hudbakterierna hos hund är farliga för oss människor. Och nu blir det lite repetition. Vi har varit inne på många av de här delarna. Men det vi ska komma ihåg då, det är ju Peter pratar om här, att vi har alltså en normalflora som vi bär omkring på. Och den ska vi vara väldigt tacksamma för. Vår normalflora skyddar oss i mångt och mycket mot andra mer sjukdomsframkallande bakterier. De tar upp en plats på huden. De har en plats och de tar upp näring så att det finns liksom ingen utrymme för andra farliga bakterier att få plats eller näring när de här normalfloran är där. Så den ska vi vara rädda om. Och en av de sorter som finns med i vår normalflora på huden, det är ju då stafylokockerna. Och som Annika började vårt seminarium med, så är det ju E. coli och den typen av bakterier som finns som normalflora i våran tarm. Men vi har alltså en normalflora i tarmen, på huden, över oss hela, som hjälper oss. Och sen har ni också förstått att då har hunden sin egen stafylokock som heter Pseudintermedius. Medan människans är oftare då Staphylococcus aureus. Och även då verkar som grisarna också har Staphylococcus aureus som sin stafylokock. Och det är även häst som vi också studerat. Men som Peter redan har visat, så kan ju de här bli farliga för djuren i vissa situationer. Oftast lever vi tillsammans i en synergi, men ibland om det är någonting som händer, om hudbarriären bryts, det kan vara en underliggande allergi eller annan sjukdom, så kan vi få en infektion med de bakterierna, Staphylococcus pseudintermedius. Och det här är ju då en väldigt vanlig orsak till varför man som djurägare måste gå till veterinären. Sen har vi då människan. Och då har vi då Staphylococcus aureus, och den fungerar på samma sätt. Vi bär den med förkärlek i vår näsa. Och ungefär en tredjedel av oss bär omkring på Staphylococcus aureus i våra näsor. Men som sagt, i vissa tillfällen kan den slå till och skapa väldigt fula, variga infektioner, sårinfektioner som ni har lite bilder på här. Staphylococcus aureus har dock också visat sig att den ger infektion hos andra djur än människa, och då inklusive hund. Så nu kommer vi in på det här med antibiotika. Om man får sådana här svåra infektioner som bilderna visat, då kan ni förstå att det behövs att djuret, individen, får antibiotika för att den ska klara sig. För man har en sån kraftig infektion av stafylokockerna. Och då blir det som nödvändigt att ge antibiotika. Men precis som Annika sa, så gäller det att hålla de här gångerna till ett minimum. Att man kan försöka lösa det på andra sätt. Men i vissa fall så är det antibiotika som krävs för att individen ska klara sig. Och då blir det, som ni förstår då, ett problem när de här bakterierna som både Annika och Peter har pratat om, MRSP och MRSA, kommer med i bilden. För då förlorar vi flera stycken antibiotikasorter som vi annars skulle vilja välja. Och det vi hittade då 2006, då hittade vi MRSP i Sverige på hund. Och MRSA har ju funnits sedan 60-talet i Europa.
som problem hos människor. Och 2006 fick vi första fallet av MRSA på hund i Sverige. Och det man ska komma ihåg då, som gör att det är viktigt att veta vilken det är att det finns olika lagstiftning kring de här två. Det är väldigt olika om man får en infektion med den ena eller andra, vad som händer, vad man ska göra som veterinär, som djurägare eller som människa i samhället. Så om vi tittar på min frågeställning, eller vår frågeställning som vi hade då, det var just det här att hur farlig är då Pseudintermedius egentligen för oss djurägare, oss hundägare? Och då tänker man, ja, vi har ju väldigt många hundar och det ser inte många fall. Om man tittar ut i litteraturen så är det ju inte mycket, många fall beskrivna. Men problemet är att de inte skiljs åt. Om man skickar in ett prov på en människa för bakteriologisk odling till ett labb som handhar bara människor, så har man inte tänkt att Pseudintermedius är en bakterie att räkna med. Så den är inte med i deras så att säga diagnostik. Utan den kan diagnostiseras som någonting annat, som en annan stafylokock. Så ni förstår, de siffrorna vi har att titta på är kanske inte riktigt sanna. Det kan finnas alltså en underdiagnostik av just Staphylococcus pseudintermedius. För den har inte varit med i läkarnas tankar när det gäller vad man kan hitta hos odling hos människa. Så då tänkte vi, hur ska vi då veta då vad som är vad? Och en annan fråga som vi fick från många djurägare var ju, oj, mitt djur har fått MRSP, hur farligt är den för mig? Och då fick vi frågan gällande MRSP, men då tänkte vi går till Pseudintermedius som är mycket vanligare för att vi ska se om vi kan få något underlag. Och den, i det fall som vi kom på är ju när man verkligen inokulerar hundens bakterier, det är ju när man får ett hundbett. Då för man ju verkligen in hundens bakterier. Så då borde ju den ha mest chans att orsaka en infektion. Så vi valde alltså hundbett hos människa för att se hur vanligt det var att man i laboratorierna hos människor diagnostiserade den som Staph aureus. Så att vi gick till väldigt många, runt över 20 stycken olika laboratorier inom humansjukvården och frågade, kan ni skicka in provet till oss, till SVA då, där det har ett hundbett på en människa där man har hittat Staphylococcus aureus som orsak till infektionen. Så en sårinfektion alltså som har orsak av ett hundbett och så har man hittat Staphylococcus aureus. Det skickar de in till oss och vi fick in drygt 100 stycken. Och då på SVA så gjorde vi så att vi tittade på de här med en teknik som heter PCR. För att vara säkra på verkligen vilken typ av staffelkock var det här. Man är i samma sätt som man beskriver sidan. Att man går in och tittar på genen. Hur ser den ut? Och då kan man väldigt precis säga. Ja, det här är en Staphylococcus aureus. Eller det här är en Pseudintermedius. Det gör man alltså inte rutinmässigt när man får in prover från en människa. Men vi gjorde det i det här fallet. Genom att det var en forskningsstudie. Och förutom att vi tittade på precis vilken art vi hade av staphylokock så tittade vi också då på vilka faktorer som den hade och bar på som gjorde att den kunde bli mer sjukdomsframkallande. Så alltså 101 Staphylococcus aureus fick vi inskickade. Vi körde de molekylärbiologiska testerna och så tittade vi på det som vi kallar för virulensfaktorer. Och tillsammans med det här så tittade vi även på i vår data. I våran frysbox skulle jag säga. För där har vi infrysta Staphylococcus pseudintermedius från friska hundar. De var provtagna vid utställning. Och hade då, där vi hade hittat igen Staphylococcus pseudintermedius. Så då tittar vi på dem också. Ska vi se, har de här sjukdomsframkallande faktorerna som de här som har gett hundbett? Finns det någonting koppling där? Så vi tittade på två olika, de som har gett infektion efter hundbett och de som har varit på friska hundar. För att ha en kontrollgrupp. Och det visade sig då att utav de här Staphylococcus aureus så var det ju mycket riktigt. Det var några som hade blivit feldiagnostiserade. 13% närmare bestämt. Så 13% av de som man trodde var Staphylococcus aureus, nej, var alltså hunden Staphylococcus istället. Och hade orsakat den här infektionen då efter hundbett.
Sen kan man väl även tycka att även fast det var ett hundbett så var det inte så vanligt att just staphylococcus sävde inte mer, det gav en infektion. Och så tittar vi då på de här virulensfaktorerna där. Och de var inte farliga. De här pseudintermedius, de här 13 stycken, de var inte farligare på något sätt än de som man hittar hos normala hundar. Så de hade som ingen mer någon fördel. Och var därför de hade gett en infektion. Så den praktiska nyttan av det här. Ja, man ska ju svara på frågan då. Är hundens hudbakterier ett problem för människor? Och som forskare är det alltid svårt att svara ja eller nej. Så därför skrev jag ett ja. Men ni ser att n-et är i alla fall stort. Så det betyder att det är mer betonat åt nej än åt ja. Det beror på, vissa personer kanske tycker att 13% är jättemycket. Vissa tycker att 13% är ingenting. Om ni skulle fråga mig som person, som privatperson och som hundägare. Så skulle jag säga nej. Men det finns en risk att pseudintermedius kan ge infektioner hos människor. Och det som mer kom ut av den här studien då, det är ju att vi måste ju förbättra diagnostiken såklart. De kan ju inte rapportera 13% fel på de humanmedicinska laboratorierna. De måste ju få vetskap om att den här bakterien finns. Och framförallt då, som jag sa tidigare, genom att det finns de här multiresistenta MRSA och MRSP så måste man kunna särskilja dem. För det är ju väldigt viktigt då, genom att det är olika lagstiftningar och olika risker om man bär på den ena eller andra. Så måste ju diagnostiken bli mycket bättre. Så det är också en sak som vi har kommunicerat mycket till alla de labben som vi fick in prover ifrån, och vi har även gått ut och gjort en publikation på det här som är då publicerad i en bakteriologisk internationell tidskrift. Och allt det är tack vare då att vi fick pengarna härifrån SKK Agria.